För mig. Sma dag. Vad ler de av? De glada kvinnorna dans. Glada kvinnorna. Hagen. De glada kvinnorna danser i hagen. Den glada mannen gråt. Den glada mannen. Vad i himmelens navn är detta? Jag känner mig. Jag känner liten. Han var inte förälskad i henne. Han synger om han synger föls om. Var hon är himmel. Var är hon? Han har ingen föl har ingen känsla. Armen